Tjena, Katarina här. För andra året i rad så är vi en samarbetspartner till Västgård Game Fair. Förra året var en braksuccé och i år kommer det bli ännu bättre. Det kommer vara nya aktiviteter, nyheter, vi kommer vara där och i våran monter så kommer många av intervjuerna att göras också. Och som vanligt så kommer ni kunna följa de här små uppdateringarna som vi gör på Facebook och Instagram. Vi gör några små filmsnuttar där vi berättar allt som kommer att hända. Och jag är rätt säker på att vi kommer låta ut något smaskigt i våra monter. Håll utkik vet jag, så ses vi.